Jeepen, för att det är så snabbt. Jag måste på first person. Så. Svänger här uppe. Jag är cameraman. Me going down the stairs. Åh gud vad långsamt det var. Så jävla långsamt. Det är fan inte värt det. I'm not head out. Nej, vad fan, vilken jävla ring. Nej, men det var ju superlångsamt, det var inte roligt. Du är rolig. Varför är jag så fin? Bro, du har ju sett mina nya body features. Det är snabbare att gå upp än den där, hoppas du vet det. Oh my god, det är det! Vänta, kan du vänta på mig? Jag är ganska fet och långsam. Nej. Tjockis. Maja, hej. Jag önskar man kan vara Baldis Basics här uppe. Baldis Basics. Baldis Basics. Oh, nej. Education and learn. Nej, jag vill inte lära mig något. Jag blir cringe. Nej, man måste gå ännu längre. Ja, inte toppen. Du, det var slutet. Kan du vänta på mig så vi kan vara bugmates? Nej. Kom igen, det blir fuck kul. You. Nej. Jo. Och jag tror hoppan går faktiskt ganska snabbt ut för spacken. Nej, det är långsamma. Nej, men jag tror inte det. Sluta hoppa. Sluta. Hoppa. Vadå, det går långsammare. Du vill bara komma hit. Ja. Det är ändå så här 7 minuter före. Precis. Jag ser det där. Jag känner mig kränkt. Cool. Fråga inte. Unmuta musiken bara. Nej. Jag behöver binda copyright strikes. Men du, fan vi toppar, jag fan vi början. Me fucking down the stairs. Men det är fan fortfarande stairs kvar här borta. Kan du vänta på mig då? Nej. Varför inte? Vi måste leave a like and favorite if you enjoyed playing. Tumme upp och stjärna. Lämna en gillning och en favorit. Om du... Disappearing stairs. Run as fast as you can. Hur fan ska man runna snabbare? Stanna i mitten. Jag tog checkpoint. Disappearing stairs, guys. Vänta på mig då. Pussa. Du måste se mitt nya utseende. Åh fan, det går inte att stanna nu. My phone is on the phone. Be going up the stairs. Det kan vara tråkigaste jobben i hela världen. Man bara går. Ja. Åh, oh, kolla. Stairsen kommer ta mig, Victor. Åh, oh, kolla. Stairsen kommer ta mig. Ta. De tar på mig. Ja. Yes, en checkpoint. Ooh, spawn jeep. Ja, jag vill åka jeepen upp för disappearing stairs. Stairsen disappearar inte när jag åker jeepen.
vänta på mig. They see me rolling. They hate it. Controlling the drug. Det är så hype det här, guys. Det här är så fet tumör och subs på det här. Och en stjärna och en like och favorit. Och en share. Stjärna. Och en credit card information. Jo, det vore ju ganska coolt. Liksom, om inte credit card information, kind of gay. Alltså, not gonna lie, liksom, kind of gay. Bra varv. Replay! Ja, det finns speed 100 ska jag ha. Nej, inte jeepen som man inte kan köra för mig. Kolla, kolla kan du streamen? Rädda mig, pappa? Replay the game and get, and get free gear. Gör det, gör nu. Replay game. Nej, nej, jag kommer bara flexa på dig med speed 100. Hello guys, kolla jag. Me falling down the stairs. The stairs. Nej, nej, nej. Put ut mig, fett. Varför går det så långsamt? För att du är för snabb, fattu. Kom hit. Nej, nej, nej. Victor. Rave. Du har varit en snygg, snygg pojke. Ey, du boostar mig, what the fuck? Gjorde jag? Ja. Ja, vänta, vänta. När du får speed, gå längst ner och sen så kan vi göra min falling down the stairs. Checkpoint. Du kan bara måla dig själv. Du kan bara måla dig själv och få speed. Det är allt du kan göra. Paint yourself. Hur fick du jag bytte utseende. Nej, jag vet inte, jag höll på att klicka. Jag vänta, gå ner hela vägen. Gå ner hela vägen med speed. Me falling down the stairs. Och sen nu kommer jag till botten. Kan du resetta? Det blir extra av 50. Sure, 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 sure. Ja, sure, sure, sure. Okej, okej, jag är redo. Vänta. Me falling down the stairs. When? Sink. Jag ska pissa. Kom strax. Ja, that was our video. Vi kan putta ut den där feta ungen. Ta feta när den inte blir puttad. Vi behöver nog ett speed 20 för den. Speed 50. Bam. Överviktet är extremt. Kör speed 100 på den. Dö. Dö. Guys, det här var vår fantastiska video. Goodbye.